Ja, och Tor rullar vidare. Idag så befinner vi oss i Lagos i Portugal där Örebro SK har sin bas under de här dagarna man befinner sig i Portugal. Och Nordin Gerzic finns här som gäst. Hur känns det? Det är bra. Fint väder idag. Solen skiner och det var bra. Allt är på topp med andra ord. Ja, hyfsat i alla fall. Man är lite sliten nu efter några dagar här. Var det mycket matcher och mycket träning och sådär. Så man är lite småslit, trött. Har ni kommit igång ordentligt nu i gruppen? Kommit in i de rutiner som gäller? Ja, det tycker jag. Vi har haft väldigt mycket snack om målsättning här och haft mycket möten om det. Så det känns bra faktiskt. Vad kan du avslöja om målsättningen då? Vi har inte kommit till någon resultatmål utan vi kör lite annorlunda här tror jag. Vi sätter upp lite målsättningar på lite olika, på tre olika grunder och nu är vi inne på regler och vad som gäller där och sådana uppföranden och lite så. Inga gula kort alltså i år? Nej, exakt. Nej, men inte så utan mer utanför med tider och mat och sådana där saker. Hur viktigt är sådana saker att det fungerar? Jag tror det är väldigt viktigt att man får in rätta rutiner och att man är i tid till träningar och man är väl förberedd och alla sådana. Det är klyschor men de är väldigt viktiga tycker jag. Så länge vi gör det 100% rätt då tycker jag att man lyckas vad man än gör. Hur känns det annars då i truppen då? Vad känner du runt det lag som ni nu har här? För tillfället i alla fall, det kanske kommer in några nya spelare innan säsongen börjar på allvar så att säga med cupspel och allsvenskan. Mm. Nej, det känns bra faktiskt. Jag tycker att vi har jobbat på rätt så bra här. Fått till defensiva grunderna och de större penseldragen om man säger. Så det tycker jag känns bra. Sen är det ju så, vi har spelat med en 16-åring som forward två matcher i rad. Så vi har inte haft någon forward på det sättet. Vi har spelat med Adam så kommer bli väldigt bra. Man är fortfarande 16 år och ska spela två eller tre matcher har han spelat nu för säsongen som ensam forward. Det tycker jag sätter väldigt mycket press på han. Så där har det väl saknats med Viktor som har haft hjärnskakning och lite sånt. Så att... Men nu ryktas ju att Viktor är på väg tillbaka och det betyder en del för ert spel förstås. Ja, det är klart det gör. Det betyder mycket för oss. Jag tycker Viktor är en spännande spelare. Du, i fjol var det ju mycket runt, kretsar ju det mesta i Örebro spel runt Astrid Ajdarević. Nu är inte han kvar i klubben längre. Blir det ett annorlunda spel tror du när inte han finns tillgänglig? Astrid är en grym spelare. Det går inte att ersätta Astrid rakt av. Det gör det inte. Så att, men samtidigt, vi har Nahir som är en fantastisk spelare han med. Olika kvalitet mot vad Astrid hade. Men en väldigt, väldigt bra spelare som jag tror kommer fylla den rollen helt galant. Nahir Besara som du pratar om. Yes. Som ju kom under fjolårssäsongen nu och gjorde det väldigt bra då i Örebro. Martin Pettersson finns här från Fotbollskanalen. Vad känner du kring Örebro och Nordin och så vidare? Ja, men det är väl ganska mycket nytt i laget så att man har väl inte full koll på vad man har dem helt. Jag vet inte om ni själva har det egentligen heller. Vad skulle du säga blir skillnaderna i år jämfört med förra året i ett spel? För det är ganska mycket nytt i laget. Jag tror att vi blir mycket tydligare i år. Jag tror att tränaren också har ändrat lite grundupplägget var vi börjar och hur vi börjar. Vi har lagt jättemycket fokus på det defensiva nu, vilket jag tycker vi misslyckades med under hela förra hösten. Det var där vi brast i det defensiva och då blir det tyvärr inget bra offensivt spel heller. Utan jag tycker att vi har lagt det bra grunder till det defensiva, få in alla i våra tänk och börja om lite från grund med så mycket nya spelare och få in dem till den idén tränaren vill spela. Och jag tror förra året spelade vi på ett sätt och det visste alla. Nu har vi ju träning så vi kan spela på fler olika sätt. Vi har mer spelare med olika kvaliteter som kan spela på många olika sätt. Liksom. Och det tror jag kommer bli vår styrka år, att vi är väldigt disciplinerade defensivt, jobbar stenhårt och så kommer vi. Sen har vi bra offensiva spelare, så är det. Och det kommer lösas. Hur känns det för egen del då? Du har ju varit med några säsonger nu och har ju lite att jämföra med, så att säga. Nej, jag känner exakt som jag gjorde förra året. Det är inte... jag känner mig okej. Inte bättre än förra året, inte sämre än förra året. Utan det är så här försäsongerna ser ut för mig. Så jag känner mig okej. Jag jobbar hårt varje dag och jobbar därifrån. Liksom. Jag vet att...
det är en bit kvar till Allsvenskan börjar och där. Men jag kör på varje dag och tränar 100 varje dag, så kommer det bli bra att sluta också. Längtar du till den allsvenska premiären den 3 april? Ja, jag längtar till träningsmatcherna så vi kan börja spela Svenska Cupen, och då det gäller på riktigt. Även om man kör fullt ut på träning, men det är fortfarande träningsmatch. Det är inte de riktiga nerverna i det. Och inte, så att, jag längtar redan nu till Svenska Cupen. Mm. Så det är där det börjar. Liksom. Ni har ju varit ganska framgångsrika i Svenska Cupen. Ni gick ju till final här för bara något år sedan, så att det är 2 år sedan. Så det är ju, är det som du ser det, den enklaste vägen ut till Europa? Nej, det är enklaste. Det är väl inte enkelt, men där tycker jag att de har gjort ett väldigt, väldigt bra fotbollsförbund som har satt det så här. Så man slipper de här träningsmatcherna som är, utan att försäsongen är att det gäller någonting. Då blir det blir mycket mer tävlingsmatcher. Jag tycker det är grymt. Alltså. Jag tycker det är fantastiskt. Så jag gillar Svenska Cupen. Det är viktigt för oss därmed. Mm. Jag har haft liksom Alexander som tränare några år, Axel Kjell har varit där, Simon Åström har väl varit en tid nu i klubben och så. Du har ju varit där många år. Vad säger du om det läget som klubben är just nu och det som håller på att byggas upp? Vad tänker du kring det liksom överlag? Jag tycker att Örebro mår nog bättre än vad de gjort på många år. Rent organisationsmässigt. Simon har gjort ett jättejobb. Fått alla att dra åt samma håll. Tycker jag var ett problem innan. Samma med de runt, om vi tänker marknad och de här. Alltså det är ju grymma snubbar liksom, vi kommer jättebra överens med. Innan har det varit lite uppdelat liksom. Nu känns det att vi alla är team och Välegård som är här gör ett grymt jobb med allt möjligt. Så. Och tränarna behöver inte säga så mycket. Det är 2 örebroare som är väldigt bra, väldigt kunniga på sina grejer liksom. Och jag tycker det är riktigt, riktigt bra. Vad fattas tycker du för att Örebro ska ta det där sista steget och kanske vinna ett SM-guld någon gång i framtiden? Jag menar, det finns ju lag som Kalmar, Norrköping och så att säga lite mindre klubbar som lyckas med det, utmanar de stora och får till en fulländad säsong. Vad krävs för att få det där sista? Det är ju som man säger, det är ju, allting är ju, om det klaffar för ett lag som oss också, som det klaffar för Norrköping, då ska vi kunna vinna redan nu. Men ska man vara med och konkurrera under en längre period, det gäller att öka omsättningen. Så är det ju. Det gäller att klubben måste ha mera pengar, och har du mera pengar då får du hit bättre spelare. Det är så det är. Man kan ha en väldigt bra scoutingverksamhet, få hit lite billigare spelare som utvecklas och du säljer vidare. Där vi måste börja och för att få in mera pengar. Liksom. Och där, jag tycker att vi har väldigt många unga spännande spelare. Jag tycker Ferrat har tagit extrema kliv sen förra året. Och vi har ju Adam här, vi har Arvid här som är fantastisk också. Så jag tror det måste börja där, att få in lite mer pengar för att kunna ha en bredare och starkare trupp. Hur viktigt är det att ha spelare med lokal anknytning i klubben, i alla fall några stycken? Mm. Det tycker jag är det viktigaste, att folk härifrån vet. De från Örebro är ju ändå speciellt att spela i Örebro. Och där ska man ha någon grund någonstans. Vi är väldigt många som är från Örebro i laget nu. Och det är väl egentligen där grunden alltså är. Och det tycker jag är jätteviktigt. Vi såg i Norrköping tillsammans som ju hade 7-8 spelare som var fostrade i närområdet om inte annat. Och tog guld. Ja, exakt. Så det, men det är jätteviktigt. Då har du, det är spelare som brinner lite extra för det. Så är det ju. Om det är en klubb som man har spelat i sedan man var liten och höll på sedan man var liten, det är klart att det blir något speciellt. Man är på något sätt någon supporter liksom. Så det blir speciellt. Vad för din egen del och sådär, vad känner du att du befinner dig i karriären och hur långt fram ser du och så vidare? Det är kanske också jättegott, men jag känner mig, nu har jag blivit lite äldre, jag är 33, men jag känner mig inte som det. Jag känner faktiskt ingen skillnad på kroppen mot när jag var 25. Jag är som sagt aldrig skadad, jag tränar varje träning och det känns inte, jag ser inte slutet på det så, utan det känns som att jag skulle kunna spela 5 år till liksom. Men vi får ju se, man vet ju aldrig om det kommer någon knäskada någon gång eller något som är. Men just nu känner jag mig jättebra i kroppen och som sagt, inga skavanker, ingenting liksom. Hur har din roll förändrats med åren? Vad har du för roll liksom, nu känner du kontra tidigare? Förändras det med åren kanske jag får ganska bra istället? Ja, det är ju. Nu är jag en av de äldre och tar den som ska ta ansvar
för mycket och det finns inte lika mycket utrymme för att göra bort sig som det var innan, utan nu är ju de yngre kollar väl, ser väl upp till mig och att jag ska, det blir det att jag drar loket på något sätt, utan det är klart vi alla ska hjälpas åt, det är inte det, men när man är äldre och man är från Örebro, då är det där någonstans man sätter grunden, tycker jag, utan att nu, jag får ju visa vägen liksom. Det är så det är. Hur känns snacket på stan då när du är ute och visar dig? Känner du att örebroarna tar till sig sitt ÖSK och stöttar er, tycker du, på ett bra sätt? Jag tycker faktiskt att det har blivit bättre stämning på arenan. Håller du med mig där? Ja, det gör jag verkligen. Örebro hade ju en dipperiod i fotbollen även lokalt för ett par år sedan. Men nu har det ökat extremt mycket igen och nu känns det som att det är fotbollssnack precis överallt. Och visst, hösten var inte så bra förra året, men det är fortfarande väldigt positivt runt omkring, för klubben jobbar väldigt bra utåt mot sponsorer, media. Det är Örebro är en väldigt öppen klubb. Det är inte som det var innan, tyckte vi var rätt så stängda. Nu tycker jag att det är en väldigt öppen klubb och folk vågar tycka och tänka och säga vad de känner. Och det tror jag är väldigt viktigt, att släppa in folket lite närmare in till klubben så att de också känner sig delaktiga. Det tror jag en stor del i det. Så är det självklart att vi spelar ju en väldigt rolig fotboll. Vi är ju väldigt offensiva och så. Så att, men det ska bli, det som jag sa innan, det, folket är med oss och det, vi hoppas att det fortsätter så för över ännu mer. Vad känner du kring konkurrensen då med hockeyn då, som alltid har följt i sin arena? Nu är det en mindre arena givetvis, men ändå, vilken är den största sporten i Örebro egentligen? Är det fotboll eller är det hockey? Det är ju alltså, Örebro är ju en fotbollsstad, så är det ju. Så att det är inte, men jag ser det inte som konkurrens. Jag gör faktiskt inte, utan jag tycker att det ska vara Örebro ändå, vad vore 130 000 eller vad det är. Jag tycker, alltså jag är så, jag håller på Örebro hockey. Jag spelar i ÖSK fotboll, jag är där i stort sett varje match och kollar. Så för mig är det inte, det är inget, egentligen inte, någon, inte ens någon fråga. Det är hockey och det är fotboll, jag håller på båda. Så. Har du någon fråga till Nordin som kring Örebros möjligheter att kanske hitta ut i Europa igen? De var ju där för några år sedan. Ja, men det är väl lite så. Vad tror du att ni kan nå redan i år? Liksom? Har du någon känsla där? Liksom? Som jag sa, det gäller, fotboll gäller ju att man får det att klaffa så tidigt som möjligt. Och det får ju, jag tror väldigt mycket på det här laget. Det är väldigt mycket bra fotbollsspelare, väldigt talangfulla spelare. Men sen är det ju en annan sak att vara bra på träning och vara bra på match. Det där grejen är, och får vi då klaffa så blir vi livsfarliga. Sen är det ju så, det går inte stickande så. AIK sålt för 100 miljoner, Malmö har hur mycket pengar som helst. Så det blir ju alltså, vi måste utgå ifrån att vi gör allting rätt. Sen får vi hoppas att de misslyckas, då kan vi nog knipa dem. Du var ju med den där säsongen när ni gick så bra, kom tre allsvenskan 2010 var det väl. Och fick då spela i Europa mot Sarajevo. Och det var väl en, kanske var lite av höjdpunkten så här långt för din del i karriären när, den ja, säsongen. Det, med Örebro var det ju där såklart. Så att, där hade vi hade ett, som jag sa, ett väldigt, väldigt bra fotbollslag där vi fick då klaffa och då gick det som det skulle. Sen var det lite oflytt att vi fick lite skador på lite spelare och då var det lite tunt bakom. Så att, jag tror vi spelade hela det året, tror jag vi startade med bara med 13 olika spelare. Så det gäller att få en kontinuitet i det hela och hålla folk friska och att man får till det liksom. Det är ju det som är, det gäller att man får det klaffa från första början. Och jag tycker att tränaren här har satt en väldigt bra grund att vad som än händer så har vi det här defensivt att luta oss på. Det tycker jag inte vi har haft innan. Så att, många spelare tror du kommer att komma till innan allsvenskan börjar? Och vad känner du kring det? Jag tror att det behövs ett par förstärkningar till i laget? Alltså, jag brukar ofta säga att vi saknar det här och det här, men jag tycker, alltså visst, det ser väl en mittback som är här som har kommit till oss nu, han är sjuk, honom har inte sett den, så att, men det är, alltså, det är upp till tränarna, men det är klart, kan vi få 10 bra fotbollsspelare så är det välkommet liksom. Alltså, hur många man behöver är svårt att säga, det får vi se lite under den här säsongen. Drar igång och så, men vad jag vet så har de sagt att de ska ta in en mittback och en forward, det har de ju sagt och det känns som att det är en bra grej liksom. Så har vi ju Janis här som inte har tränat någonting med oss än och
sen vid Verbano. Han gjorde, tror jag, gjorde sin första träning idag. Det ska också bli spännande att se. Jag har ingen aning hur det är. Eller vad det är. Giannis Mbombo som, ja, som nyligen kommer från Standard Liège då. Exakt. Där har vi, jag har inte sett någonting där, så det är, nej, lite svårt att säga hur det ser ut på de spelarna. Men det här laget som jag har i huvudet nu, som ser ut som kommer spela, det är ett väldigt starkt lag tycker jag. Det låter som att det kan bli en spännande säsong det här, trots allt. Ja, det tror jag. Det kommer nog bli spännande på många sätt. Jag tror att vi kommer vara väldigt obehagliga för många lag i år. Det känns så. Vi har, som sagt, det är många spelare vi har som inte folk känner till riktigt heller. Som kommer att överraska väldigt mycket folk, tror jag. Att de är så bra som de är, tycker jag. Så att det kommer att bli väldigt roligt. Det känns väldigt inspirerande. Kommer ni att spela på samma sätt på bortaplan som på hemmaplan, tror du? Eller blir det lite förändringar där? Eller? Jag tror att vi kommer kunna skifta väldigt mycket. Eftersom vi har tränat i stort sett i tre olika scenarier har vi tränat. Så att de ska nog kunna. Jag tror förra året var vi rätt så lättlästa att vi kommer spela så här. Det kommer se ut så här. Jag tror inte det kommer vara så lätt att scouta oss, tror jag. Vad tänker du kring allsvenskan överlag och statusen för den idag? Om du jämför med, du har ju varit spelat här många år nu. Alltså, allsvenskan har bara blivit bättre och bättre sen i stort sett sen jag började spela allsvenskan, tycker jag att allsvenskan blir bara bättre och bättre. Och i år känns det ju som att den är ännu bättre på något sätt. Nu när man ser alltså, att det är väldigt många som kommer hem och spelar och nu, alltså, jag känns som att allsvenskan har fått mycket högre status, och det är inte så konstigt. Vi är med i Europa League och vi är med i Champions League, och det är alltså, allsvenskan har ju blivit bättre. Det är bara att kolla utåt. Vi är med i Europa mer, så det måste betyda att vi har kommit närmare. Så att, nej, det allsvenskan tycker jag tar steg varje år. Mm. Och sen ska Örebro ut i Europa också, förstås. Det får vi hoppas. Det får vi hoppas att vi ska. Nu som jag sa, nu har vi inte satt några resultatmål, men jag tror nog alla vill vinna, så vi får se. Låt oss, en spännande säsong för Örebro. Vi tackar Nordin förstås, och On Tour-programmet drar vidare. Vi kommer tillbaka imorgon med nya heta stoff.